have about five graduate students and that's great two or three undergraduates. Did you say it was something like a superconducting? Oh yeah, it's a superconducting magnet. Ooh. En levande svart tank. Jag kan försöka spruta lite vatten igen, se om man kan röra på sig. Kom då. På hårt om platsen. Ja, lite nachos som förrätt här. Ja, där är downtown San Diego. Borta över gränsen till Mexiko. Border Patrol. Här ska ingen komma in av misstag.